Nyheter 24 var först med att rapportera om bilderna på Margot Dietz som målade sig med blackface. Det ser ut som en vanlig studentfest, glada tonåringar som festar på. Men i mitten av en av bilderna står en kvinna som ser ut att ha sminkat sig i så kallat blackface. Hennes ansikte och en del av kroppen är målade med en svart färg. Bilderna är ifrån en studentfest som 18-åriga Margot, idag 32, gick på. Det säger en hel del om hennes grundläggande värderingar och människosyn. Kanske något för SVT att ta upp i ytterligare en dokumentär, säger bloggbevaknings Camilla Järvide när hon får se bilderna på Margot. Nu avslöjar Expressen ännu mer gällande händelsen och visar influencerns egen kommentar. Finns det plats för en neger, undrar hon 2009 till en av bilderna. Expressen har utan framgång sökt Margot Dietz. Simon Strand är ombud för Margot Dietz och säger att bilderna är från 2008. Han tycker att Margot agerande var okunnigt och dumt, men att det borde vara preskriberat. Den medvetenheten kom alldeles för sent givetvis, men det är inte alltid lätt för tonåringar att agera rätt i ett underutvecklat kunskapsläge. Hennes handlande var okunnigt och dumt, men tog det rimligen vara preskriberat, säger han. Camilla Järvide som driver sajten Bloggbevakning säger till Nyheter 24. Att Simon hänvisar till att medvetenheten ökat efter 2012 är anmärkningsvärt eftersom Margot publicerade sitt inlägg om Sinterklaas, med en bild på blackface, år 2017, och att hennes kritiserade barnbok om Sydafrika utkom 2020. Denna eventuella medvetenhet har således gått henne helt förbi. Thank you.